Du lyssnar på Dekonstruktiv kritik med mig, Aron Flam, och i dagens avsnitt talar jag med Göteborgspostens relativt nye politiske chefredaktör Adam Svejman om vem han är, vad han står för och om han ska kunna fylla Alice Teodorescos, inbillar jag mig, nätta men exceptionellt exklusiva ballerinas från Chanel i marinblå mocka. Men först vill jag vädra några tankar om Moderaternas hantering av vad som redan i folkmun kommit att kallas för Baligate. Hanif Bali har i flera år uttryckt sig olämpligt i sociala medier, men när han kränkte Carl Bildt gick Hanif för långt och partiet tog ifrån honom hans arbetsuppgifter, hans Twitterkonto och tvingade honom att be Carl Bildt om ursäkt. Kritiken mot Carl Bildt föranleddes av Bildts möte med den iranske utrikesministern som var på besök i Sverige. Varför Carl Bildt mötte Irans utrikesminister Javad Zarif är oklart. Carl Bildt är inte Sveriges utrikesminister. Det var Margot Wallström som Zarif var här för att träffa. Så skedde också, och enligt uppgift tog Margot inte Javad Zarif i hand eftersom iranier inte tar varandra i hand enligt Margot. Ny information för mig, men jag kommer utan tvekan vidarebefordra den till alla mina iranska vänner och bekanta som försöker hälsa eller high-fivea mig. App, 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 kom inte här och spela västerländsk. Jag vet nog att ni farsi inte tar varandra eller andra människor i hand. Avsaknaden av handskakning är dock mindre allvarlig än att hon i egenskap av Sverige träffar en person som hänger homosexuella från kranar, tvingar kvinnor att underkasta sig män och alla att underkasta sig mullorna, sponsrar proxykrig i Syrien, Libanon och Israel genom att ge pengar till Hezbollah och Hamas, utöver att de är inblandade som ena parten i inbördeskriget i Jemen. Margot Wallström träffar alltså en homofob, misogyn judehatare. Jag säger det som en förolämpning, men Javad Zarif skulle nog inte uppfatta det som en förolämpning. Tvärtom är han stolt över det. Han anser det vara sunda värderingar. Att Margot Wallström träffar honom är ett fantastiskt propagandatillfälle för Iran, som därmed kan visa att Sverige och världens första och enda feministiska regering är på Irans sida mot bögarna, judarna och kvinnorna. Carl Bildt är inte ens Moderaternas talesperson i utrikesfrågor. Ändå är det Hanif Bali som blir av med sina uppdrag och tvingas be om ursäkt. Det kan låta konstigt, men då får du inte glömma att Carl Bildt inte har några uppdrag att fråntas. Och man kan ju inte ta ifrån människor deras fria fantasier. Inte ens Carl Bildt. För vem vill leva i en värld där Carl Bildt inte får fantisera att han är Sveriges utrikesminister, statsminister, intergalaktisk kejsare eller vad som nu pågår i Carl Bildts huvud? Det är bara synd att han inte också höll mötet i sin egen fantasi. Men den kanske inte räcker så långt. Statligt tvångsfinansierade public service anordnade en debatt i Aktuellt torsdagen den 22 augusti för att diskutera Hanif Balis ton. Utöver att SVT lyckas stava Hanif Balis namn fel så enas debattanten om att Hanif Balis åsikter är rasistiska. Rasistiska åsikter, ja. Ärligt talat. Han når ut. Och att det är ett problem att han är så bra på att framföra dem. Här står alltså tre hyfsat vita personer i direkt sänd statstelevision och fördömer i samförstånd, konsensus, en svensk med ursprung från Iran. En som själv skulle riskera att mördas bara för att han inte längre anser sig tillhöra den religion han råkades födas in i och kämpar mot det förtryck den religionen för tillfället utövar över hundratals miljoner människor. Och de anklagar honom för att vara rasist. En av debattanterna, Amanda Sokolnicki, som är chef på Dagens Nyheters ledarredaktion, konstaterar att Moderaterna inte kan ses som regeringsdugliga förrän de kickar ut Hanif Bali eftersom... Ska man vara ett statsbärande parti kan man inte förknippas med mobbarfasoner. Det fungerar inte. Trots att hon inledde det anförande med att säga att... Om man är moderat är man nog supertrött på vänsterns fula grepp. År efter år efter år. Jag tror att man är jättesugen på en person som har den här kapaciteten att slå tillbaka och slå tillbaka hårdare. Hanif Bali har själv uttryckt det så att mobbarna på skolgården blir tillbakatryckta. Här kommer någon som kan gå snäppet längre. Å ena sidan har alltså vänstern använt sig av exakt såna här knep. År efter år efter år, enligt Amanda själv. Samtidigt som de alltså haft makten för det mesta. Så varför det då inte skulle fungera för Moderaterna, det är ett mysterium som Amanda Sokolnicki aldrig ger ett svar på. Det är hyckleri av stora mått. Särskilt som det framförs av Amanda Sokolnicki, själv en mobbare som jobbar på en tidning som vid ett eller annat tillfälle gjort sig skyldiga till exakt den typ av mobbing hon anklagar Hanif Bali för. Urban Ahlin under MeToo är bara ett av de senaste exemplen. Ett annat är just Hanif Bali. Något SVT också har ägnat sig åt förr.
vilket jag har dokumenterat i den här podden vid ett flertal tillfällen och nu alltså tillsammans med DN gör igen. Moderaterna kallade genast till krismöte med de 70 ledande moderaterna för att diskutera vad som ska göras åt Hanif Balis twittrande. Om du oroar dig för att de avbröt de pågående krismötena om skolan, sjuk- och äldrevården, explosionerna, den unga moder som sköts till döds med sitt barn i famnen i Malmö, det växande judehatet eller islamismen i samhället för att diskutera Hanif Balis korrekta kritik av Carl Bildt, var inte det. Det hade varit lika oansvarigt att avbryta möten om riktig krishantering av verkliga problem som att ha ett krismöte om en enskild riksdagsledamots twittrande. Nästan mer oansvarigt än att inte ha de där krismötena om läget i landet istället. För vill du vara vuxen, kallar du inte till krismöte över vad som sägs på Twitter. Till saken hör att Hanif Bali själv är från Iran och kom till Sverige bland annat på grund av hans föräldrars kamp mot regimen där. Hanif Bali har kanske därför mer känslomässig inställning till situationen i Iran och Sveriges affärer med dess regim. Även om det inte hindrar honom från att ha helt rationella skäl att avsky dem också. De är inte vänner av väst. Moderaterna har inte uteslutit Hanif för partiet, men de har tagit ifrån honom alla uppdrag utom hans riksdagsplats. Den kan de inte ta eftersom den är hans egna personliga plats som han har fått av väljarna. Och han har bett Carl Bildt om ursäkt. Jag brukar själv aldrig använda det ord jag nu kommer att yttra, men om Hanif Balis ursäkt till Carl Bildt finns inget som passar tillfället bättre. Syltrygg. Jag förstår att Hanif Bali är lojal mot partiet eftersom det är så systemet ser ut. Trots att partiet inte uppvisat någon som helst lojalitet mot Bali, de har förbjudit honom att twittra, de har tagit ifrån honom viktiga arbetsuppgifter och gjort honom till suppleant och nu har de tagit ifrån honom även det. Men det är inte partiet Moderaterna Hanif Bali borde vara lojal mot. Det är hans väljare. Detsamma gäller för övrigt partiet Moderaterna. Det är inte de själva de ska vara lojala mot utan sina väljare. Jag är en av dem. Jag drev kampanj för att kryssa Hanif Bali. Just för att jag inte hittade något parti som representerar mina åsikter och därför får sätta mitt hopp om representation till det så kallade personvalssystemet. Nu har de Moderaterna visat mig och alla som röstade på Hanif Bali att de gärna tar våra röster. Men de tänker inte bry sig om våra åsikter. I valet var Moderaternas största parti bland unga väljare. Jag säger var i imperfektum. Till stor del tack vare Hanif. Genom att vika sig för oppositionen och inte stå upp för de värden de säger sig representera har de i princip gett bort 2 generationer unga till SD. Det är ett imponerande självmord. Socialdemokraterna och Moderaterna har alltid haft en sadomasochistisk relation att deras partibeteckningar dessutom tillsammans bildar förkortningen för sadomasochism, alltså SM är bara en lycklig slump för oss komiker. Men vid något tillfälle måste underkastelsen i en sån relation bli så total att den nästan blir dominant. För det här är som att se någon spänna fast sig själv i ett Sankt Andreaskors och kasta sig mot piskan helt på egen hand. För det tackar jag dem. Moderaterna har nämligen avslöjat sig själva nu. När statsfinansierad media, vare sig det är public service eller de medier som får bidrag av staten, tillsammans med de politiska partier som borde vara Moderaternas fiender, angriper dem för Hanif Bali, hade de ju kunnat svara: vi håller inte med om Hanif Balis uttalanden, men vi skulle dö för hans rätt att uttrycka dem. Eller: vi är ett borgerligt parti som tror på världen som frihet och individualism. Men det gjorde de inte. Deras handlingar visar tvärtom att Moderaterna inte alls är ett parti som tror på frihet, individualism och lika rättigheter åt alla. De är bara den korporativa statens politiska näringslivsgren. Sverige är ett kollektivistiskt land med ett kollektivistiskt politiskt system, inte en liberal västerländsk demokrati. Vår grundlag fokuserar på kollektiva rättigheter, inte individuella. När din röst inte räknas i ett påstått demokratiskt system bör det diskuteras vad som kan göras för att förändra det systemet. Men ingen sådan diskussion äger rum. För de har det väldigt bra som det är och de har aldrig haft det bättre än nu, våra politiker. Tänk på det. Vem är ansvarig? En S plus MP-regering styr på en M plus KD-budget tillsammans med den så kallade oppositionen i Centern och Liberalerna. Tillsammans med en hemlig överenskommelse med Vänsterpartiet vid sidan av. Det är perfekt för alla inblandade parter. S plus MP kan alltid skylla på M plus KD-budgeten eller avtalet med Centern och Liberalerna. M plus KD kan alltid skylla på att S plus MP inte följer budgeten eller att avtalet med C och L förstör för dem. Och Centern och Liberalerna kan alltid skylla på att S plus MP inte följer avtalet. Det är ett perfekt recept för att
alla inblandade ska slippa ta ansvar för något annat än deras egen intresse. Om något mot all förmodan skulle råka gå bra kan alla ta åt sig äran enligt samma recept. I en diktatur vet du vem som är ansvarig men kan inte ställa den som styr till svars. I en demokrati vet du vem som är ansvarig och kan utkräva ansvar. Vem som är ansvarig här vet ingen. Inte heller hur ansvar skulle utkrävas om du faktiskt visste. Politikerna är för nära och för beroende av systemet för att kunna förändra det. Politikerna och de tjänstemän som sköter det politiska systemet är för nära problemet för att kunna se det tydligt. Och även om de kunde se det tydligt, vilket några av dem säkert kan och gör, ligger det inte i deras intresse att förändra det. De får ju betalt av staten, inte sina medlemmar eller väljare. Lösningen är att konkurrensutsätta våra politiker. Det gör vi genom att avskaffa partistödet och införa riktiga personval. Personval där kryssen räknas för vad de är. Din röst. Snart ska vi tala med Adam Svejman, men först vill jag tacka dig som stöder den här podden via Patreon, Swish 0768-943737, Swish 0768-943737, PayPal eller Bitcoin. Du är en hjälte! Nu finns också möjligheten att donera 100 kronor i månaden under ett år direkt till mig via hemsidan www.aronflam.com. Det är många som vill att ha en prenumerationsfunktion, något jag har motsatt mig länge eftersom jag bara vill ha betalt för saker jag faktiskt gör. Men om du är en av dem som lämnade Patreon under Sargon of Akkadgate eller bara tröttnat på dem så finns möjligheten nu på www.aronflam.com. Tyvärr kommer du inte kunna välja hur mycket du donerar eller hur länge du ska donera, utan det är alltså 12 månader, 100 kronor i månaden. Vilket jag tycker är för billigt. Där på hemsidan www.aronflam.com kan du också beställa ditt exemplar av Det här är en svensk tiger. Den säljer som smör och fortsätter det så här är första upplagan slutsåld om 2 dagar, alltså på torsdag denna vecka, imorgon om du lyssnar på det här avsnittet samma dag det kommer ut. Och vill du få ett av de sista exemplaren i första upplagan, skynda då att beställa nu, annars kommer det ta någon månad extra innan du får boken. Har du inte beställt ditt exemplar av Det här är en svensk tiger ännu, gå då in på www.aronflam.com och gör det. Pausa den här podden. Jag kan vänta. Så fortsätter vi när du lagt din beställning. Klar? Adam Svejman är ny politisk chefredaktör på GP. Jag har känt Adam länge, inte så att vi umgås privat, men vi har stött på varandra en del genom åren. Nu har han alltså fått över redaktörskapet för GP:s ledarsida efter Alice Teodorescu, och jag tyckte att det vore en bra idé om du som lyssnare fick lära känna Adam lite bättre. Intervjun spelades in i somras under sändningsuppehållet på Göteborgs centralstation, så samtalet kommer ha lite mer stimmung i ljudbilden än vad du annars är van vid. Adams föräldrar kom till Sverige som flyktingar från Polen 1982. Andra delar av hans släkt kom till Sverige i samband med den polska 1968-krisen, och Svejman själv har blandad polsk-katolsk, ukrainsk-ortodox och judisk bakgrund. Större delen av hans judiska släkt dödades i förintelsen och flera släktingar fängslades i Gulag på grund av politisk eller kyrklig verksamhet. Han var ordförande för Liberala ungdomsförbundet mellan 2009 och 2012. Han har varit ersättare för Folkpartiet, numera Liberalerna, om du så vill, i Göteborgs kommunfullmäktige och ansvarig för integrationsfrågor på tankesmedjan Timbro, samt ledarskribent på Göteborgsposten där han nu blivit chef. Adam är också författare till flera böcker, där den senaste, Till ljumhetens försvar, kom ut 2018. Han har också skrivit Välviljans rasism, om hur antirasismen gör människor till offer, och Så blev vi alla rasister tillsammans med Ivar Arpi. Och nu Adam Svejman. Njut. Hjärtligt välkommen till Dekonstruktiv kritik, Adam Svejman. Tack så mycket. Och för att citera Gert Fylking, äntligen. Det har jag väntat på. Har du väntat? Ja, har väntat på att vara med här. Jag har ju försökt intervjua dig väldigt länge. Och jag har försökt få vara med väldigt länge. Ja, fast du vägrar ju röra dig från Göteborg. Det är därför vi sitter på Göteborgs centralstation. Exakt. Just nu. Det krävdes att du kom hit för att det här skulle ske. Ja, och det gör jag så gärna. Jag hade tänkt att kombinera det med att vara på Emmaboda imorgon, men eftersom de fick alkoholtillståndet indraget eller liknande, så blir det nu bara en snabb visit i Göteborg för din skull. Finns Emmaboda ens kvar? Inte riktigt, men det är samma snubbar som ordnar det där som skulle ha någon ny festival med nytt namn, men på samma plats. Och eftersom det ändå inte blev någon festival av det, kan vi väl kalla det för ytterligare en Emmaboda som blev indragen eller någonting. Nej, jag har ju velat intervjua dig
åtminstone i några år nu. Och jag skulle intervjua dig för några år sedan när du och Ivar Arp gemensamt släppte en bok som hette Så blev vi alla rasister. Precis. Men innan dess så är det så att jag känner ju dig lite sedan tidigare. Mm. Du är ju en av få människor som faktiskt bokade mig som stuppare under en tid där nästan ingen bokade mig som stuppare. Precis, just det. Du kom och pratade på en LUF-kongress. Precis. När jag var ordförande för Liberala ungdomsförbundet. Så vilket var du var mellan 2009 och 2012. Precis. Men eftersom jag känner dig och lyssnarna kanske inte känner dig, så börjar jag med den oerhört vida frågan. Vem är du? Jag är politisk redaktör för Göteborgs-Posten. Jag tog över efter Alice Teodorescu nu i våras. Jag har en bakgrund som ungdomspolitiker. För många universitetspoäng. Och jag har skrivit 2 böcker om rasism. Jag skrev en bok som heter Välviljans rasism för en massa år sedan för Timbro, där jag även jobbade som ansvarig för integrationsfrågor och typ idéutveckling under ett par år sedan. Jag har jobbat med idéer och opinion väldigt länge och jag var väldigt tidigt intresserad av frågor som kanske inte rörde den klassiska vänster-höger-dimensionen i svensk politik, utan jag var intresserad av, vilket många i Folkpartiet tyckte var lite udda, av sånt som medborgarskap, gemenskap, svenskhet, den typen av grejer. Varför det? Men därför att jag växte upp i en era som var definierad av antiglobaliseringsrörelsen. Kravallen i Göteborg 2001 var väldigt formativa för mig. Alltså du är född 1985. Precis. Så du är ändå 7 år yngre än vad jag är. Ja. Men du minns attack och sådär. Du blev upprörd också. Absolut. Jag var 16 då. Och liksom sögs med i den känslan, den här liksom revoltkänslan och attack. Och då var liksom debatten om det var Amerika via Zavala mot Johan Norberg, det var globalisering och det var kravall i Göteborg, det var Geno och hela den grejen. Och sen hände 9/11 och sen hände Muhammed-karikatyrerna och allting vändes liksom på något sätt. Att politikens själva karta ritades om under väldigt kort tid. Och när jag blev politiskt aktiv runt 08-09, då var folk fortfarande, eller förlåt, ännu tidigare, 06, då var folk fortfarande inne i den gamla erans liksom politiska diskussion. Men jag tänkte att nu händer någonting annat. Vi kommer definieras av någonting annat. Vår samtid kommer att behöva handskas med andra frågor. Och speciellt vi i Sverige kommer inte kunna sitta och fortfarande diskutera bara höga respektive låga skatter, utan vi kommer behöva handskas med väsentligt andra frågor. Och det definierar nog mig som politiker och när jag kom in i politiken. Så hur gammal var du när du insåg det här? Jag tror nog att det var när jag kommit in i LUF. Så var jag då 21-22 gammal och sånt där. Och började liksom gå mot en riktning när jag tyckte att frågor som var icke-materiella var viktiga. Det vill säga inte det som rör pengar och maktfördelning och liknande, utan även det som rör värderingar, normer, hur vi ser på världen. Jag såg också att vänstern höll också på att förändras under den tiden. Medan högern förändrades inte i lika stor utsträckning. Man ville fortfarande hänga fast vid de här frågorna. Jag tyckte att det här var bara kladdigt och konstigt. Och för det här sabbade, att du tog upp det så tidigt, sabbade en följdfråga jag redan hade planerat. Ja. Vilket är att du skrev en bok som hette Välviljans rasism redan 2012. Ja. Vilket är alltså åratal innan någon börjar snacka om låga förväntningarnas rasism eller någonting. Hur kommer det sig ens liksom att du så tidigt, för jag menar 2006, då har inte ens finanskrisen skett. Nej. Det är 2008, så folk är fortfarande hyfsat materialistiska. Precis. Och tror att ideologiska diskussioner är över. Mm. Ja. Jag tror det beror på 2 saker. Den ena är faktiskt Thomas Gür. Thomas Gür var oerhört tidig i Sverige med att exempelvis introducera en författare som Thomas Sowell, en fullständigt briljant amerikansk ekonom som har skrivit mycket om positiv särbehandling, diskriminering, ekonomi och ras. Och även en av hans kollegor, Walter E. Williams, var en sån person som skrev mycket. Han skrev en bok som heter Race and Economy som påverkade mig väldigt mycket. Så dels var det faktiskt det som Thomas Gür hade introducerat för länge sedan, långt, långt innan han lyssnade på den typen av frågor, han var intresserad av det. Men sen var det att jag började se en förändring inom den vänster som jag hade växt upp med. De började förändras bort från ekonomin, det materiella, till det här lite mer identitetspolitiska. Det började redan dyka upp då. Och varför tror du att det skedde? Det är väl egentligen en rätt naturlig utveckling, för att man har under så många omgångar på vänsterkanten fått sina ekonomiska idéer helt raserade. Och man har varit tvungen
att kompromissa så mycket med höger. Man ska komma ihåg att de som genomfört de absolut största och viktigaste liberaliseringarna i modern tid ekonomiskt har varit socialdemokratiska regeringar i länder som Sverige, Nya Zeeland och Storbritannien, alltså New Labour och så vidare. Men inte direkt frivilligt under pompa och ståt? Nej. Definitivt motvilligt, och att man har insett det nödvändiga i det många gånger för att man har haft marknader som varit fullständigt sönderreglerade. Men att en del av vänstern började liksom splittras. Den vänster jag växte upp med, de här gamla marxisterna i Göteborg, alltså de fann ju sig inte riktigt i den här identitetspolitiska vändningen, och den hade ju redan öppnats upp med hjälp av liksom den tredje feministiska vågen som ju bar på fröet till identitetspolitiken som vi idag ser överallt, liksom alla möjliga grupper som tänker på sina intressen och att de inte ska vara kränkta och att inte ska bli, du ska ha trygga rum och hela den grejen. Den utvecklingen skedde ju parallellt i den hela anglosaxiska världen också, och därifrån kom de idéerna. Och jag minns när jag såg de tendenserna i Sverige redan någon gång 07, 08, 09 när jag började skriva välvinnarsrasism, att det var liksom en karbonkopia av den anglosaxiska världens utveckling. Och vi suger åt oss allting från den världen. Vi får deras tv-serier, men vi får också deras jävla idéer på gott och ont. Och vi började få de idéerna. Och i synnerhet den första posten, för den första anhalten så att säga för de här idéerna var universiteten. Universiteten och högt uppe i samhällsinstitutionerna, exempelvis Sveriges Radio och Sveriges Television, som är väldigt, väldigt, väldigt tidiga med att tänka i termer av mångfald och liknande. Det vill säga the shattering classes. Liksom. Mm. De såg åt sig de här identitetspolitiska idéerna. För de var aldrig riktigt... Deras tid inom den liksom hårda bokstavsvänstern, det var så himla länge sedan. De har liksom tryckts ut i periferin. Och de som såg åt sig de här idéerna till var antingen väldigt unga, hade inte riktigt vuxit upp med attackrörelsen, antiglobaliseringsrörelsen, hade lämnat den bakom sig och istället tryckt hamnat i liksom mer identitetsvänsterfrågor, som ju dessutom funkar extremt väl med vår narcissistiska sociala medietidsålder, och den var ju på väg upp under 09-0 liksom för ungefär 10 år sedan. För du har kommit undan med någonting i text som jag tror att jag aldrig har kommit undan med, vare sig i inspelat tal som det här, eller i text, eller på scen. Och det är att du har, i den mest populära text du någonsin har skrivit för GP, som heter Tack Kjell Albin för att du städade upp från 2016, så delar du upp dig själv i vi och ni med svenska folket. Mm. När kom du till Sverige, Adam? Ja, jag är ju född i Sverige, men det ska tilläggas att jag var medborgare i Folkrepubliken Polen tills 88 faktiskt. Oh. Då blev jag svensk medborgare. Men jag är född i Göteborg. All right. Så, men, och nu är du... Nu är jag svensk medborgare. Men är du också fortfarande... Nej. Jag har bara svensk medborgarskap. Okay. Då blev jag av med mitt polska medborgarskap som jag var född med. Så någon kollade upp det och så... Nej, det var min pappa som aktivt tog ställning för att bli av med det polska medborgarskapet som jag ärvde från honom, PGA blodsprincipen som gäller för medborgarskap. Jag förstår. Och nu så här 2019, hur känns det då att du inte nu kan fly till Polen om det skulle behövas? Men jag skulle aldrig vilja fly någonstans. Varför inte? Därför att i min släkt så har vi flyttat ungefär en gång per generation. Ja, så ni har en lång tradition och nu tänker du bryta den. Varför? Jag tänker fan bryta den. Jag är för, till skillnad från min släkts rötter som är höll på traditionen väldigt hårt, så jag är beredd att bryta den traditionen. Jag tänker fan kämpa för att vara här och vara kvar här. Ja, och du tackade Kjell Albin i den här artikeln, och jag tyckte det var lite intressant, därför att vad den handlar om är Kjell Albin Abrahamsson, hette han. Och han var ju en Östeuropakännare, kan man säga, journalist. Precis. Korrespondent i Polen. Och du börjar med att beskriva hur en första maj-demonstration, det här är 2016, så jag tror inte, jo det här är nog min första maj-demonstration, samma år. Så är det liksom ett gäng hårdföra kommunister nere på den här gården i någon förort här i Göteborg, antar jag, som står och försöker övertala alla nyanlända från östeuropeiska länder om kommunismens fördelar, och de har ju just flytt från kommunismen. Mm. Och så kommer du in på ett stycke, och det är det här stycket som jag tycker är så speciellt. Det är det här när du går från jag till vi, och sen så börjar du definiera svenska folket som ni. Mm. Vad är det som händer där? Men det här är nog skälet att jag blev politiskt medveten överhuvudtaget. Det var att när jag var tonåring så hade jag samma liksom socialistiska instinkt som alla andra. Det vill säga, det är väl klart att alla ska dela på allting och det blir fantastiskt och så. Men sen så började jag bli äldre, och då
framförallt så började jag dessutom prata väldigt mycket med mina föräldrar och med min farmor som hade upplevt svälten i Ukraina, vars far hade blivit mördad av kommunisterna för att han var ortodox präst. Och det var ungefär samma tid som jag gick på gymnasiet, ett väldigt vänsterdominerat gymnasium, och där det var personer aktiva i oreformerade kommunistpartier, liksom revolutionär kommunistisk ungdom. Mötet med dem fick mig att vakna väldigt starkt politiskt. Och vad jag insåg då och många gånger senare var att Sverige, detta lilla fantastiska land, har en befolkning som har varit förskonad så oerhört mycket. Man har sluppit undan så jävla mycket, man har kommit undan. Och det är ju väldigt bra, för det har skapat liksom stabilitet och frihet, och inte minst för enskilda individer som sluppit liksom krig och elände. Läser man böcker om kriget från Sverige så är det så här, hur påverkades den här bygden av att det kraschlandade ett plan här och vrakdelen man plockade upp. Alltså det är väldigt små trevliga berättelser liksom. Kriget drabbade andra länder oerhört hårt. Och jag upplevde i mötet med många svenskars naivitet inför främst kommunismen, även många andra politiska frågor, en sorts provincialism och det här konstanta överslätandet, den tysta acceptansen för idéer och personer som bär idéer som är fruktansvärda. Medan man, och just den här texten som minns att jag jämförde det med de enorma protester som den här perifera högerpopulistiska tidningen mötte på, nu minns jag inte ens vad de heter, Nya Tider, Fria Tiden och sånt där. Ja. Då var det upprop och sånt där. Men man hade fan aldrig någonsin brytt sig över de hårdföra trottar, Che Guevara-anhängare som stått där i något hörn under alla år och spridit sin propaganda. Aldrig någonsin. Och denna, på något sätt, denna dubbelmoral som ju Abrahamsson kallade för halvtidshumanism. Det vill säga, du är humanist och ena liksom, ibland, men kring det här så bryr du dig bara inte. Den här gör mig ibland i alla fall. Som tur är inte lika ofta nu, men för det blir ett ni med svenska folket. För det här är så vanligt i Sverige, det här överslätandet. Självklart gäller det inte alla, och det finns väldigt många svenskar, inte minst en person som Abrahamsson, som kände till det här, visste det här. Och som inte tillät eller inte accepterade i sin vardag att man ägnade sig åt den här jävla dubbelmoralen. Men väldigt många gånger i offentligheten så har det här varit så här, nej men det är väl inte så jävla illa, de vill väl ändå väl. Alltså, det sitter i väggarna väldigt mycket i Sverige, och det är någonting som jag tror man måste göra upp med om man verkligen ska, tror jag, se sig själv i spegeln och kalla sig själv humanist. Ja, högersocialister som jag kallar dem, det vill säga nazister, de är ju fullkomligt oacceptabelt. Det är oacceptabelt att vara det i Sverige, eller kommer vara det ett tag till i alla fall. Vänstern som jag ser idag arbetar ju hårt på att göra nazister till frihetshjältar. Ja. Och vi ursäktar all socialism. Mm. Och i det här så finns ju någon sorts relativisering. Ja. Och då när jag frågade dig om du hade någon artikel som du ville utgå ifrån, så valde du ju faktiskt helt rätt. Och den hade jag missat att du hade skrivit. Det var från 2017 och den handlade om sanningen. Mm. Mm. Varför skrev du den då? Den skrev jag, minns jag, jag tror den hette Sanning spelar roll. Mm. Och den skrev jag som en reaktion, minns jag, på att Fredrik Federley, centerpartistisk politiker, undrade vad är allt det här tjötet om postmodernism? Det är lite lustigt att en aktiv politiker från vad som påstår sig vara ett liberalt parti, och speciellt Fredrik Federley som då ansågs vara ledaren för Stureplansliberalerna, Stureplanscentern eller vad de kallades för, att han inte känner till postmodernism, eller? Jag tror inte det är så att han inte känner till postmodernism, men han undrade nog vad är allt snack om det här, och han sa att allting han hittade var en massa högermänniskor som skriver om hur hemskt det är. Och visst, så är det väl ofta att när man upptäcker vilket som skriver om det så är det personer som kritiserar det. För det är väldigt få personer som ställer sig upp och säger hej, hej, jag är sanningsrelativist och postmodernist. Det är ingen som gör det. Nej. I alla fall inte längre. Och den handlade ju om just att väldigt mycket i vår samtid handlar om bilder, representationer, bilden av, och att man diskuterar väldigt mycket hellre det, så att säga, språkfilosofiska kring grejer. Men det här kan vi inte tala om, eller det här är oanständigt, eller här går gränsen, eller nu måste vi tänka på hur det här reproduceras i bild och så vidare. Och det här går igen både inom politiken och även väldigt mycket inom företagen, tror jag. Företag är extremt så här, måna om sin bild. Så det vårt samtid bygger väldigt mycket på just bilder och representationer och hur man hanterar sanning. Och ett case jag tar upp där är just hedersvåldet. Hedersvåldet i Sverige behandlades väldigt länge inte som ett konkret sakområde, ett problem, liksom förövare, en lösning och liksom olika typer av policies. Det behandlades som en fråga att
kan vi beskriva det här på det här sättet? Leder inte det här till stigmatisering av grupp B eller C? Det vill säga vi inordnade någon sorts postmodernistisk filter där vi sa att kan vi ens tala om det här? För om vi inte talar om det här så finns inte det här. Vi kan bortdefiniera det genom att säga att jo, men hedersvåld finns i Sverige. Och vad vi gjorde då att vi tog ett fysiskt högst existerande problem. Flickor som kastas ut från balkonger. Människor, barn som lever under enormt förtryck i frihetens land. Och så omdefinierar vi det. Och genom att göra det så kunde vi ignorera det ungefär två decennier. Och vad som krävdes var att person efter person, oftast personer som hade egen erfarenhet av hedersvåld, slog sina pannor blodiga mot väggen och hela tiden envisade med det här finns. Vi är inte rasister. Vi står upp för någonting här. Vi vill att ni ska agera. Vi vill att det här samhället ska se oss och se problemen utan censur överhuvudtaget. Och här tycker jag att det är ett exempel på hur sanningsrelativism och postmodernism, vissa kommer säkert hävda att det här är ett väldigt, väldigt långdragen definition av postmodernism, att jag är ute och yrar nu. Men det här tycker jag var ett exempel på hur den här sanningsrelativistiska influensen i Sverige spelade väldigt stor roll och faktiskt påverkade vårt samhälle i en sämre riktning. Så att sanning spelar roll. Det är viktigt. Det är viktigt att försöka vara så sann man bara kan för att beskriva verkligheten, för att därefter kunna diskutera hur ska vi lösa de olika problemen. Därför att det enda sättet att komma fram till hur man ska lösa, att man har något gemensamt att diskutera. Precis. Och jag tycker att det är rätt intressant. Jag frågade ju dig om du hade läst Kasserer, men och jag förstår att du inte har gjort det. Han är lite annorlunda. Ja. Han skrev 1944, så skrev han en desperat artikel i en judisk tidskrift i New York, dit han hade flytt då från först Tyskland och sen Sverige och sen till USA. Och då skrev han att det första som nazisterna angrep när de försökte besegra de som styrde i Weimarrepubliken, det var sanningen. Mm. Och det var också därför det var så viktigt att man köpte hela det nazistiska idépaketet. För de visste att antingen så tror du på bilden vi representerar, eller så faller allt. Alltså du måste köpa hela ideologiska paketet. Därför att det bygger bara på en bild. Det är inte förankrat i verkligheten. Nej. Och det är därför sanning blir liksom på något sätt essentiellt farligt för totalitära idéer. Liksom. Och det tycker jag man såg i Tyskland, men ser du inte samma tendens i Sverige nu? Alltså en mildare version av det kan vara att man är så brydd om representationer och bilder av saker och ting, och att försöka sätta en sorts gräns för vad man får prata om och vad man inte får prata om. Och det kan ju göra att dels stora områden, exempelvis invandring under rätt många år, som är ett område som egentligen vilket som helst måste underställa samma, så att säga, logiska ramar som liksom medicinen eller liksom sjukvård i allmänhet. Liksom. Det vill säga kostnader, utgifter, inkomster. Det är människor det handlar om. Och väldigt länge sa man, nej men du får inte prata om det här. Ställ inte människor mot människor. Människors lika rätt och så vidare. Liksom. Det användes som en sorts sköld mot det. Liksom. Vilket gjorde att sanning var, det rådde bristvara på sanning. För att man släppte så att säga, inte in normala diskussioner här. Man öppnade bara upp för frustrerade vrål från marginalerna. Liksom. Varför pratar ni inte om det här? Detta är bara censur. När man i själva verket kunde egentligen hantera hela liksom, invandringspolitiken på ett väldigt mycket mer förnuftigt vis. Så den tendensen fanns där. Det upplever jag att det bröts till slut. Och nu är det ett område som folk diskuterar. Inte helt och hållet normalt. Det är fortfarande rätt dysfunktionellt skulle jag säga. Men det var bättre än vad det var för 5 år sedan. Alltså det som gick från att vara fascism en månad gick till att vara regeringspolitik en annan månad, och det var på något sätt en nödvändig vall som bröts. Det är ingen som kallar Miljöpartiet för fascister för att de driver politik. Nej, men deras väljare kallar fortfarande andra för fascister. Så är det, så är det. Och den taktiken tror jag är, den påminner däremot väldigt mycket om 30-talet, men snarare om kommunismen. Jag skrev för några år sedan text med rubriken Så året då alla blev fascister, där jag jämförde hur man under 40- och 50-talet kallade alla oppositionella egentligen i ett land som Polen för fascister. Det hette ju en antifascistisk barriär, Berlinmuren, for a good reason. Man såg det som ett sätt att hålla ute fascisterna, inte att hålla det egna folket inne. De oppositionella, det vill säga de demokratiska partierna från innan kriget, de som hade stridit mot nazismen, när de kröp fram ur sina bunkrar 45, ja, men då behandlades de som vad då? Fascister, såklart. Mm. Det är ett sätt att stämpla ut motståndaren. Det är en gammal kommunistisk taktik som har varit väldigt framgångsrik, bör tilläggas. Om du kan stämpla din motståndare som den stora symboliska ondskan, vilket ju ändå högerextremismen, ja, för goda skäl kan vara, så är väldigt mycket vunnet.
Och väldigt många långt upp i vänstern kan tycka att det här är en fullt acceptabel taktik. Det är en gammal leninistisk taktik, att du stämplar ut fienden så hårt du bara kan. Och det spelar ingen roll om det stämmer eller inte. För att sanningen är ändå något sorts liksom liberalt upplysningsprojekt. För en politisk rörelse som har anspråk på att ha liksom dominera hela samhället, hur du tänker, hur du lever, både privat och offentligt, för den är sanningen fullständigt oväsentlig. För sanningen inbjuder alltid till att du kan ha fel. Mm. Sanningen inbjuder till att du är centrist kanske, du är pragmatisk, du velar lite, du är å ena och andra sidan. Alltså sådana som Popper och Isaiah Berlin, alltså de var veliga typer, de var inga personer som hade anspråk på att förklara allting. Och det var därför så att säga, den liberala mitten alltid var så jävla svag, för den kunde inte säga vi har svaret på allt. Medan den radikala vänstern och den radikala högern hade inga problem med att ljuga dag ut och dag in. Det var en del av ideologin. Och det tycker jag ibland går igen. Man accepterar att lögnen är en fungerande politisk metod, för man har inget emot den ideologiskt. Så vad är din utopi? Jag har ingen utopi. Ja, när GP var så snällt för något år sedan och sammanställde en samling av mina texter, så fick den ena volymen namnet Till ljumhetens försvar. Jag tror på småborgerliga ideal. Jag är glad att vädret är bra, mina unga mår bra och att det är rent och fint på gatorna, att folk kan gå till en anständig vårdcentral och att samhället funkar. Vi har ett kort, ibland eländigt liv här. Det ska vara så skönt och bra som möjligt. Jag har inga stora utopier. Det är fullständigt meningslöst att ha det. Ja, jag anade att det skulle bli svaret. Och det är en väldigt taskig fråga att ställa. Men jag har fått den själv några gånger. Ja. Vad har du svarat då? Nej, jag försöker ju förklara samma sak. Att utopister, det är sådana människor som startar blodbad. Exakt. Ja, och jag har ingen större lust att delta. Nej. Alltså, om det är ett individualistiskt blodbad, men var ska jag få blodet ifrån? Precis. Så skulle du lägga hedersförtryck inom invandring då, som är det samma? Ja, jag skulle säga det. Var samma mekanism bakom förtryckandet av själva frågan, definitivt. Okej, för då kan vi ju gå vidare här i din politiska gärning i livet. Jag vill bara säga att innan jag börjar med det här så ska jag säga att en gång i tiden, jag minns inte vem som sa det, men det var någon diskussion om vem som man ville se som framtida, det här var massor av år sedan, framtida partiledare för Liberalerna eller Folkpartiet som det hette då. Då sa jag ditt namn och då var det någon i sällskapet som sa, men Adam. Adam är ju för intellektuell för Folkpartiet. Och jag tänkte bara, för intellektuell för Folkpartiet? Är det inte det man brukar kalla det mest intellektuella partiet? Ja, docenternas parti kallades vi. Ja, så... Ja, det bådade ju inte gott, men nu har du blivit chef, eller politisk chefredaktör i alla fall på GP, så det är inte så illa pinkat. Men jag tänkte, din politiska bana, den handlar väldigt mycket om att utmana saker som svenskar ogärna pratar om. Och det är ju inte bara invandring, utan det är ju flera områden. Mm. Först så har vi ju då en blockad mot hotell- och restaurangfacket från 2007. Varför blockerar du ett hotell- och restaurangfack? Just det, det var första gången jag var med i media överhuvudtaget. Ja, men det var så här, det fanns en salladsbar, Wild and Fresh. De hade inte kollektivavtal, vill jag minnas. Så att de utsattes för en blockad som i princip drev stället i konken. Liksom. De fick väldigt mycket stöd, men det var ju såklart svårt liksom, när sopor inte hämtas och annat djävulskap drabbar en. Och då gjorde vi en symbolisk blockad av hotell- och restaurangfacket. Det vill säga vi var 15 luftmedlemmar som ställde oss utanför deras stora skrapa på Järntorget. Varefter vi prompt blev omringade av ungefär 30 stycken autonoma som tyckte att vad är det för jävla idioter. De tänkte väl inte att de skulle slå oss, men de var tillräckligt obehagliga för att skrämma oss en del. Det var en symbolisk handling för att stödja den här ensamma liksom, salladsägen. Vi hade de två anställda liksom, som utsattes för blockad av ett stort fack. Alltså, jag har aldrig hört begreppet förut, men jag tror att du introducerade, i alla fall i mitt liv, negativ föreningsfrihet. Jo, jag minns vi delade ut rätten att slippa vara med exakt. I en förening. Ja. Och det där är rätt underskattad frihet. Jag minns att vi delade ut flygblad med Hayek-citat på. Nej, men det är viktigt att man, lika viktigt som det att man ska kunna få organisera sig fritt i vilket fack man vill. Även om arbetsgivaren tycker att det där facket ska inte du vara med. Och jag har ju skrivit till försvar för den positiva föreningsfriheten. Det vill säga att arbetsgivaren ska fan inte få välja vilket bekvämt fack som du organiserar dig i. Lika viktigt är det att om jag inte vill bli representerad av en fackförening så ska jag slippa det. Det är en lika viktig frihet. De är beroende av varandra. Och jag tror ibland att vänstern, en del av vänstern, inte hela
inte alla, men glömmer att de är helt beroende av varandra. Arbetsgivarna och facken, eller menar du de negativa och positiva rättigheterna i förenings... Att facken och ibland de fackligt aktiva på vänsterkanten glömmer att den negativa föreningsfriheten förutsätts av den positiva föreningsfriheten. De går hand i hand, de är lika viktiga. Varför? På vilket sätt? Därför att ska man kunna respektera möjligheten att få fritt organisera sig, även om det är obekvämt, så måste man också få respektera rätten att inte vilja omfattas av fackets välvilja, vare sig man vill eller inte. Och det måste kunna gå att stå utanför det där. Jag tycker det är superviktigt. Du predikar för kören här. Jag har ont om negativa saker att säga emot dig. Sen protesterade du mot FRA-lagen redan 2010. 2008 var det, tror jag. 2008? Okej. Okay. Ja, det var då den var på tapeten. Dålig research av mig. Ja. Det var då den var på tapeten, ja. Nej, det var då det började, jag tror. För jag minns att jag jobbade på 11 timmen på SVT och försökte göra inslag om FRA-lagen för valet 2010. Mm-hmm. Men då ignorerade ju SVT den frågan helt. Jag minns att det var ett rätt fint tillfälle. Vi anordnade en väldigt stor demonstration i Göteborg där vänstern och en del av högern var enig. Vi faktiskt stod under liksom gemensam fan. Sen kom trottarna och försökte kapa allting ändå, men det gör de alltid. Vilka? Trotskisterna. Jaha, okej. Okay. Trottarna. Ja, mm-hmm. Och det var faktiskt vänsterpartisterna som varnade mig för det. Bjud inte in dem. Och jag sa, nej, här har vi en enig liksom, enhetsfront. Alla ska få vara med. Bara, nej, ta inte med dem. Vad är det för fel på trotskisterna då? Ja, men de ägnar sig åt någonting som kallas för entrism. Det vill säga, de går med i större demonstrationståg och sen så försöker de ställa sig i det främsta ledet med stora fanor och så kan de kapa allting för att ge sken av att det egentligen är deras manifestation och att de är fler än vad de egentligen är. Mm-hmm. Så de kapade allting och gjorde en sorts antikapitalistisk grej. Men det var ett fint tillfälle där faktiskt en del av vänstern och höger var enig för integritet. Sen är det en fråga som tyvärr är teknisk, appellerar till nördar, den upplevs inte som omedelbart viktig, så den har ju liksom försvunnit rätt mycket. Ja, jo, jag vet. Och sen när svensk media väl började bekymra sig, då hade var det för sent. Exakt. På tok för sent. Ja. Sen har du varit för medborgarskapskurser för nyanlända. Mm. I en tid när jag vill minnas i alla fall att ditt parti inte var före. Ja, både ja och nej. Jag kan säga så här. När Nyamko Sabuni föreslog detta, 2010 tror jag det var, då var jag super emot och var en av dem, det kanske var en av 10, 2008 kanske till och med, då var jag en av dem som fällde förslaget på landsmötet. Och jag minns att Nyamko var rätt sur över det. Men sen så började jag läsa mycket om det här och började tänka mycket om medborgarskap, gemenskap, svenskhet, hur fan ska ett invandrarsamhälle fungera, och kom fram till att så länge vi inte gör gemenskapen till någonting mer i linje med vad man har i anglosaxiska länder, det vill säga en sorts medborgerlig gemenskap, utan vi har bara en implicit svenskhet baserad på etnicitet och sen säger vi det finns inget svenskt, det finns ingenting att vara gemensam kring liksom. Mm. Så kommer vi aldrig kunna nå ett tillstånd där vi faktiskt känner gemenskap med varandra över nationsgränser. Eller där vi faktiskt enas i en svensk nation trots att vi har olika typer av etnicitet. Men det du begär är alltså i princip ett sätt med värderingar som vi alla kan skriva under på. Alltså, medborgarskapstest handlar ju inte om att man säger att du måste, i alla fall det finns olika utformningar såklart. Men det jag föreslog då och det som jag även fick igenom ett kort tag i luft under stora protester var att man skulle ha ett test på svenska kring egentligen grundläggande svensk samhällskunskap. Att man förstod att detta är grunden i så att säga, svensk demokrati, friheter, skyldigheter, rättigheter, hela det paketet. Liksom. Någon sorts inträdeskrav. Alltså det är inte bara att du går till polisen och får ditt medborgarskap eller vad man nu får det, utan att det faktiskt är förenat med någon sorts större symbolik. Att nu är du en del av den svenska nationen. Du må komma från andra sidan jordklotet, men nu är du svensk. Och du är det tillsammans med andra och vi är det i ett land med en historia och på väg någonstans tillsammans. Och jag ville, på politisk väg är det svårt att bygga det såklart. Men medborgarskapet var väl en sån liksom, krok man kunde hänga upp det på. Idag? Jag tror fortfarande att det är en jättebra idé. Och nu är det en del av Folkpartiets politik eller Liberalernas politik. Och det har ju fått mer gehör. Men det hade behövts, tror jag, redan för 10 år sedan att man började den processen. Men då var det ju rätt... Folk tyckte att det var läskigt, hemskt. Språktestet var i färskt minne. Man tyckte att det var att fiska i grumliga vatten. Hela den grejen igen om appearances, bilden av någonting. Ja, vem är det vi legitimerar nu? Vem är det vi normaliserar nu? Vad är det här för snack? Och så vidare. Och det var egentligen ingen som ville ha ett samtal om det. Jag minns, det var en medlem i LUF som tog en
en radiodebatt, en radiointervju, och hon blev helt massakrerad, minns jag, av journalisten som gjorde ett språktest med henne. Bara för att visa hur absurt det här var då. Liksom, att om inte ens de själva som föreslår det kan klara det här testet, hur ska de då kunna driva det med? Och det var inte poängen. Och jag minns det här som en mest frustrerande ögonblick i politiken. För jag satt i flera dagar efteråt och skrev repliker på alla. Det var sommartorka, så att massa ledarsidor sågade oss liksom i fotknölarna. Jag minns att DN gjorde det och Expressen gjorde det. Och jag minns att jag satt där och skrev långa texter och hänvisade till forskning från andra länder, vilka test funkar, hur och hur kan man legitimera det här på ett liberalt sätt och så vidare. Det var fan ingen som ville ha det samtalet. Alla ville bara pissa på det och sen gå vidare. Det vill säga skratta ut det, säga att det här är att fiska i grumliga vatten och sen passera. Mm. Och för våra skattepengar också. Ja, en del av dem gjorde det för våra skattepengar. Så då tar vi en kort paus i din politiska gärning, och så eftersom vi ändå sitter här veckan efter Sabuni eller Ullenhag. Sabuni eller Ullenhag? Klart Sabuni. Ja, det blev ju det nu, ser det ut som, eller? Landsmötet är ju inte klart. Nej, men nu har Ullenhag lagt ner, valberedningen har sagt sitt, det kommer bli Sabuni. Och du var för det? Ja, absolut. Varför? Alltså först och främst, när jag skrev om det för någon månad... Är det för att hon är en högerpopulist? Det är för att hon alltid har drivits över att liksom, hon har varit principfast. Och det tycker jag, om även att det inte var opportunt, så drev hon vissa frågor. Sen kunde hon inte alltid driva dem, för hon var tvungen att inordna sig ett parti. Men det fattar jag. Men hon har varit principfast. Ullenhag minns jag var en person som, för han var ju också integrationsminister, som inte var lika principfast och var mer, jag säger, han följde tidens på något sätt. Han följde med i vindarna. Om det här inte var populärt, men då aktade han sig. Han var för försiktig och för nervös. Och det tror jag inte, en god politiker utmärks inte av det. Sen har han andra kvaliteter. Som? Han är väldigt sympatisk. Jag förstår. Han ville ha snällhet tillbaks i svensk politik. Ja, vad det nu betyder. Ja, vad betyder det? Ingen aning. Ingen aning, nej. Ingen aning. Nej. Dumsnällhet. Alltså, det, ja, men det, alltså det, för det, man undrar ju, alltså... Har inte svensk politik varit hyfsat snäll ändå? Om du jämför den med, ja, låt oss säga, sydsudansk politik. Ja, alltså den har definitivt inte varit brutal och präglad av etnisk rensning. Men den har varit lite dumnaiv många gånger. Det har varit mycket önsketänkande. Det har varit mycket rädsla för att ta tag i vissa saker som kan upplevas lite läskiga och obehagliga. Vilket ju också har tvingat bort seriös, tråkig debatt kring tunga frågor. Det är oftast det jag tycker. Man behöver inte vara någon jävla rabulist liksom, eller demagog. Man kan prata väldigt tråkigt om känsliga frågor. Det är så man ska göra. Ta bort de starka känslorna. Ta bort överorden. Ta i de knepiga frågorna. Inte med tång, utan ge sig i kast med dem. Titta ut över världen. Vi ska vara ett så jävla globaliserat internationellt land. Men ibland har vi någon sorts panikrädsla för att influeras av hur man pratar i andra länder om frågor som rör oss också. Men vad menar du då? Menar du att de kan bli mer komplexa eller mer direkta? Både och. Alltså genom att... För Erik Ullenhag sa ju i radio innan han avgick att jag hade hoppats min kandidatur att ena partiet och att vi skulle vara ett parti där man kunde tala i mer än en mening åt gången. Och då tänkte jag, ja, men är det det som är problemet, Erik? Är det verkligen dina långa meningar att de inte innehåller några ord? Nej. Alltså viss direkthet saknas. Jag tror att egentligen det är två olika saker. Direkthet. Komplexiteten är att man kan förstå att frågor är inte så enkla som att antingen är du god eller ond, eller så är du, står du på liksom en hemsk sida, eller så legitimerar du SD. Att hela tiden det tas in som liksom inramning till varenda jävla samtal som förs i det här landet om frågor som rör exempelvis integration och invandring. Det är om komplexiteten. Sen direktheten är att man går direkt på sak och inte liksom vandrar runt i evigheter. Det är ju ett annat problem i svensk politik. Hur så? Varför det är det? Det tror jag har att göra med nervositeten. Liberalerna har jag beskrivit som, om man tar dem som ett case, för jag känner dem väl eftersom jag har varit del av det partiet så länge, är att man vill inte uppfattas som elak helt enkelt. Det är en viktig del av självbilden. Men jag tror man har exempelvis, ta Danmark som ett exempel. Man är inte lika rädd om sin självbild där. Man är mer accepterande för direktheten. I Sverige så har vi lite grann en parallell till Nordkorea här. Jag ska inte säga att Sverige är som Nordkorea. Men det finns en fantastisk dokumentär när det slovenska industribandet Laibach åker och spelar i Nordkorea. Och så är det en norrman som organiserar den här spelningen. Och så är det någon förväxling där, ska vi få ha med den här låten eller inte? Och
nordkoreanerna som samarbetar med dem. Det är första gången att band uttaget spelar i Nordkorea. Och ingen vill fatta beslutet om den här låten får spelas. Så då måste man delegera beslutet till oerhört många människor. Mm. Skälet till detta är att ingen vill vara den som faller eller tar ansvar för beslutet. Liksom. Utan alla måste sprida ut ansvaret. Många huvuden måste falla och sprids skadan ut. Svensk offentlighet har ibland den egenskapen att man vill inte vara den som gick ut först och sa någonting eller resonerade kring någonting, för man vill inte vara den första som faller. Så man håller varandra, man väntar, man tittar, man ser sig om lite grann, och det gör att direktheten, det råder brist på direkthet. Ibland kommer det personer som är mer direkta. Jag ska säga att när Alice blev polrädd på GP, så var det, hon var en sån person som direktheten är en del av hennes liksom, politiska gärning. Och hon var väldigt direkt. Och det var ovanligt. Och gehöret vi fick från läsare var enormt. Alltså det var helt gigantiskt. Man hade stoppat på gatan nästan varje dag. Bra eller dåligt? Bra, ja. bra. Oväntat bra. Även liksom i vänsterstadsdelen Majorna där jag bor. Hur ska du kunna fylla hennes, vad jag misstänker är väldigt små, nätta, exklusiva skor nu? Det är såklart svårt, men vi byggde ju upp den linjen tillsammans. Och har båda lockats av just direkthet. Det tror jag är, jag tror att offentligt samtal behöver det. Sen behöver inte det vara präglat av liksom jättestarka känslor eller liksom aggressivitet. Tvärtom, är man direkt så tycker jag faktiskt att man ska vikta det med saklighet och att vara lite tråkig också. Jag har försökt göra mig av med aggressiviteten, Adam. Det går. Hur går det då? Nej, det går inte. Nej, okay. Jag tror att det är en del av mig faktiskt. Jag har börjat förklara för folk att men jag låter arg, men jag är glad just nu. Så då ska vi se här. För nu har vi gått så här. Okej, nu hoppade vi in på Sabuni Ullenhag. Mm. Bra, det följer fortfarande schemat. Ja. Och för då, nu kommer vi in på de andra politiska frågorna. Fri invandring var det företag. Ja, absolut. Jag var en av de som skrev fri invandringskampanjen som Luft drev. Fortfarande? Nej, det var en fråga som jag tror när jag fortfarande var extremt idealistisk. Utopistisk rent av. Och det kan man även vara som liberal. Definitivt vara. Men det var ju en linje som var helt byggd på förutsättningar. Att alla förutsättningar som fanns skulle vara perfekta. Mm. Då skulle det fungera. Och det hörde på någonstans till ungdomspolitiken, tror jag. Att man ska kunna räkna bort verkliga omständigheter. Men om man inte växer ur det så har man problem. Jag är fortfarande för någon sorts fri rörlighet. Men jag har, tror jag, aldrig tänkt det som obevakade gränser. Nej. Det är en helt annan grej. Nej, det är en väldigt stor skillnad. Jag har försökt förklara. Och invandring och flyktingar är två olika saker. Ja. Och asyl och flyktingar. Ja. Definitivt. Alltså man måste göra skillnad på. Många hävdade ju att Sverige hade fri invandring under 1800-talet. Och det är en sån myt. Sverige hade fri rörlighet. Sverige hade inte fri invandring. Det vill säga vi hade inte fri etableringsrätt i landet för personer att bli medborgare eller att bli företag. Vi hade jättehårda krav på det. Så att det är två helt olika saker som folk ofta beblandar. Och dessutom ett land som ingen flyttar till, som på pappret har fri invandring även, är inte ett land som prövar den hypotesen om det fungerar. Så att det är en sån fråga som, den frågan var i behov av större komplexitet. Men jag tycker det är förlåtet när man, om man är ung och oerfaren, att driva idealistiska frågor. Ja, ja, absolut. Nej, jag anklagar inte, jag bara undrar hur man ska hantera det, därför att i min värld, när folk frågade mig, och det gjorde folk bara till framför några år sedan, men hur kan det vara för att öppna gränser? Då sa jag bara, men jag är emot välfärdsstaten, så det är pretty easy. Precis. Ja, men det var också linjen som jag hade. Och sen insåg jag två saker, och det ena var att A, välfärdsstaten kan inte tas bort från ett land som Sverige. B, det är inte önskvärt att alla delar av den försvinner, även om jag tycker att vissa delar av den bör bli mindre och mer slimmade liksom. Men inte till den nivå att det skulle vara okej med fullständigt fri invandring ändå. Varför kan den inte tas bort? Därför att jag tror den fungerar väldigt bra på att sprida vissa risker. Vilka risker är det? Exempelvis sjukvården. Vissa individer blir väldigt, väldigt, väldigt sjuka och de kan inte ta kostnaderna själva. Och även i ett välfungerande försäkringssystem, vilket exempelvis USA inte har, för de kombinerar det sämsta med en fri marknad och det sämsta med en reglerad marknad. Medan vissa tror att det bara är. Och jag skulle säga att vi blandar det sämsta med en overklig marknad med chimären av en verklig marknad. Ja, precis. Det är en bra poäng. Men jag tror det är bra att sprida vissa risker. Sen gör ju uppenbarligen välfärdsstaten vissa saker som är fullständigt nonsens.
stor del av public service underhållningsutbud är ju bara att lägga ner imorgon. Det är ingen som skulle gråta över det. Det skulle snarast, tror jag, stimulera mediemarknaden enormt mycket. Det finns många delar av välfärdsstaten som skulle kunna slimmas ordentligt för att ägna sig åt den kärnan som jag är övertygad om att välfärdsstaten gör, kan göra rätt bra. Västlänken är ett exempel på enormt slöseri med pengar. Ja, men jag bara undrar, därför att så här, frihandel är du fortfarande för, antar jag. Ja, absolut. Mm. Och nästa fråga var nämligen avskaffa kulturstödet, för det har du varit för. Ja, det tycker jag fortfarande ska avskaffas. Varför? Därför att kulturstöd i bemärkelsen att du har ett musealt bevarande av någonting, det vill säga att du vårdar ett gemensamt kulturarv eller att du som kulturskola för barn eller liknande, det är en grej liksom. Men när du har kulturstöd till så att säga, framtida kulturella verksamheter samtidigt som du har en enorm kulturmarknad där människor skapar och finansierar sig själva, det blir godtyckligt och det blir ett konserverande av att du ger stöd till grupperingar som redan får stöd, som redan har rätt kontakter, som redan är inne i systemet och vars själva roll blir systembevarande för att de måste göra det som krävs för att få pengar av det offentliga. Det är ett politiserat kulturstöd och även om det finns, jag kan se att det finns vissa poänger med att ge stöd till kulturen, men det fungerar inte. För sen har du allt det här som är bortanför den liksom, så att säga, de som är inne i systemet, och de får aldrig något stöd någonsin och de agerar ju på under sämre villkor än de som faktiskt har maktens pengar i fickorna och får den år ut och år in. Och, alltså, jag förstår inte att de som mest stödjer detta inte inser hur oerhört konservativt det här är. Men inte konservativt i bemärkelsen att det är traditionella ideal och sånt. Det bevarar kulturen i ett systemberoende tillstånd. Men tror du inte bara att de inser att alla deras pengar kommer från det här hållet, så de är beredda att ljuga hur mycket som helst för att behålla det? De är beredda att säga till sådana som mig, ja men vadå, du vill ha en marknad där det inte finns någon kultur, för precis. Det finns inga pengar till kultur. Eller? Nej, men visst är det så. De inser väl att de skulle aldrig överleva ifall de inte fick de pengarna, och därför så måste de säga att det här är nödvändigt för att få en fri kultur. Liksom. Alltså för hur mycket får GP då i mediestöd nu? Jag tror GP får 50 miljoner i pressstöd. Tror du GP hade behövt det pressstödet om inte public service hade funnits? Det är en hypotetisk fråga. Alltså, är det verkligen? Nej, men public service... Alltså, någonstans ja. Måste man kunna mäta en utträngningseffekt. Det måste kunna gå att göra. Frågan är hur stor den utträngningseffekten är. Public service konkurrerar definitivt med privata medier genom att tillgängliggöra den typen av... Liksom, ta exempelvis nätdebattsidor, nyhetsförmedling på nätet, som är ju direkt samma marknad som exempelvis GP verkar på. Så i viss mån så är det en konkurrenssituation, speciellt med tanke på att alla kommersiella medier nu mer eller mindre måste ha någon sorts betalmodell eftersom folk inte i lika stor utsträckning vill betala för papper och det är inte en lika lönsam modell längre. Så det är klart det är någon sorts konkurrenssituation. Det har vi skrivit om. Sen hur stor den effekten är, det vet jag inte. Men jag vet inte om det skulle innebära enorma vinster. Helt klart skulle det göra livet lite enklare för privata medier. Jag tror det. Och sen så, för att gå vidare också nu i din politiska gärning, och tro mig, jag är på väg någonstans nu när vi hoppar igenom allt, alla ställningstaganden du har tagit. Och vi kan väl bara helt enkelt be dig definiera ordet, för det här är ditt ord, jordbruksnationalism. Jordbruksnationalism är väl begreppet man använder när man anser att det finns ett egenvärde i att någonting ska få exempelvis offentliga subventioner och stöd, trots att man skulle kunna importera det. Så, jordbruksnationalism. Mm. Vad menar du med det? För du började med att säga att det var man, och då man. Du, det är ditt ord, ja, eller? Det är när man anser att det egna landets jordbruksproduktion, även om det inte fungerar lönsamt på en öppen marknad för man skulle kunna importera det, så vill man att det ska få vissa typer av stöd så det överlever från staten. Så att skattebetalarna betalar för att en produkt som inte bär sig på en marknad ska kunna bära sig på marknaden. Och EUs jordbruksstöd är ju ett exempel på det, det vill säga man vill upprätthålla marknader på bekostnad av att importer då blir... Men gäller inte det mest franska bönder? Nej, alltså jordbruksstödet delas ut i hela Europa. Det är ju enormt i stora delar av Europa. Liksom. Så att det där lever och frodas fortfarande. Det finns vissa poänger med att ha en inhemsk
livsmedelsproduktion. Säkerhetspolitik till av exempel. Säkerhetspolitiska skäl. Liksom. Så att det inte är helt enkelt som att säga att, jag menar inte att jordbruksnationalism av hävd är negativt alla gånger, men man måste inse att det finns väldigt stora kostnader involverade med det. Exempelvis att det blir dyrare för konsumenter, att konkurrensutsättningen blir sämre. Och sen finns det andra argument för varför man ska bara ha liksom svenska varor och liksom att man undviker GMO och att det är svenskt. Det är bra för att det är svenskt. Vad är det för fel på GMO? Det är inget fel på GMO överhuvudtaget. Men vad tycker de som säger att det är fel på GMO? Att det är fel på GMO? De tror att det är farligt. Att det leder både till utslagning av andra grödor och att det potentiellt kan vara hälsovårdligt. Och det kan det säkerligen vara, men GMO-grödor måste ju underställa samma säkerhetskontroller som allt annat. Liksom. Jag tror bara att om det finns en potential att öka mängden mat man får ut per areal, då är det fantastiskt. Om det är någonting vi behöver så är det inte... Alltså ekologisk mat är skitbra för den enskilda konsumenten. Det är bra för det är bra mat. Det är väldigt dåligt för miljön. Och det här är på något sätt misstaget som miljörörelsen ibland har gjort. Man har blandat ihop sina egna intressen med miljöns intressen. Ska man vara riktigt miljöradikal så ska man inte äta någon ekologisk mat överhuvudtaget, utan stenhårt pusha för GMO-grödor och det mest massproducerade och yteffektiva. Shit vad jag är miljövänlig i så fall. Ja. Jag äter grattis. Nästan bara såna här färdigskivad cheddarost som man smälter på hamburgare. Ja, det vet jag inte. Du får nog äta typ böngroddar och liksom typ holländska tomater för att vara riktigt stor miljövän. Ja, okej. Okay. Det är ungefär som det här pulvret de gör av gräshoppor nu odlas också i Holland. Ja, det är spännande. Ja, men det står inte överst på min pröva på lista liksom. Nej, jag är sugen. Min lillebror också, men han gillar inte att äta. Och sen så har vi ytterligare två ställen där du har tagit hyfsat, och det är liksom två frågor som man kan säga är lite känsliga. Mm. Ett, prostitution. Mm. Där är du för? Jag är snarare emot torsklagen och emot restriktiv hållning från statens sida. Okej, okay, så du är... Ja. Alltså, och vill folk prostituera sig så ska de få göra det. Och jag tror inte de är betjänta av att man förbjuder köpen. Det gör det bara till skumraska affärer och driver det under ytan. Det är samma skäl som jag har för att vara för en legalisering av exempelvis cannabis. Men inte alla droger? Jag tror man kan börja med cannabis så kan man se hur det fungerar. Och det verkar fungera rätt hyggligt i Kanada och exempelvis Portugal. Och USA? Ja, delar av USA. Ja. Mm. Tror jag vid det här laget. Skälet till att jag tar upp alla de här områdena, det är för att varenda en av dem har att göra med sanning. Och varenda en av dem har att göra med konformism. Och varenda en av dem har att göra med saker man inte talar om i Sverige. För det är inte bara invandring och hedersvåld man ignorerar, utan det här går ju igenom i hela den offentliga diskursen. Prostitution och droger är sådana frågor där vi också har isolerat oss intellektuellt från andra delar av världen. Och istället för att diskutera för- och nackdelarna utifrån rent nyttoargumentation så har det varit överord kring moral och vilka signaler skickar man till barnen och vad säger det här om kvinnosynen och är inte det här att vara främlingsfient och hela den grejen. Och definitivt så har det varit så. När jag först började diskutera, det gjorde betydligt mer för prostitution och narkotika, då gjorde det på princip nivå, det vill säga att prata, men man måste få göra vad man vill med sin kropp liksom. Men det funkar inte i Sverige överhuvudtaget att ta den diskussionen. Och jag förstår... Varför är det så? Därför att folk lyssnar inte på det örat. Då men varför? Därför att då övertrumfar moralen. Principer spelar inte så stor roll, har jag märkt. Men kan det inte vara så att de tycker inte att din kropp är din? Ja, det tycker nog definitivt vissa. Att man kan exempelvis vara hur progressiv som helst när det kommer till sexuella minoriteters rättigheter. Men när någon vill göra någonting som är, de anser felaktigt med sin kropp, liksom, då ska man inte få göra det. Och det är ju någon sorts halvfrihetlighet. Ungefär som man har halvtidshumanist när det kommer till mellan vänster och höger. Så är det en sorts halvtidsfrihetlighet. Då får man använda nyttoargumenten, det vill säga, vad är det vi försöker åstadkomma här? Vi vill minska skadorna på människor. Och på det örat lyssnar folk lite grann i alla fall. Och det har också varit lite framgångsrikt att flytta fram positionen en gnutta, exempelvis när det kommer till sprutbytesprogram. Ja. Som ju faktiskt efter lång kamp har börjat dyka upp i Sverige. Och det är en jättebra så kallad harm reduction reform där man minskar skadorna. Man accepterar att problemet finns här. Missbrukarna försvinner inte bara för att vi kallar dem för, liksom, för kriminella och burar in dem. De finns där. Och att skälet att de är missbrukare inte bara för att det är tillgängligt eller inte tillgängligt. Det är av mer komplexa skäl.
Så vi måste hantera skadorna av vad de gör med sina kroppar. Vissa kommer skada sig, andra kommer inte skada sig. Och det här tror jag gäller även i egentligen en sorts harm reduction-filosofi gäller i de flesta politiska frågor. Att man accepterar att verkligheten för vad den är. Sen kan man diskutera den, mäta den. Ja, du tror att det är så här och jag tror att det är så här. Men vi tittar på datan och sen diskutera lugnt och sansat. Hur ska vi hantera konsekvenserna politiskt? Och inte stanna vid usch och fy. Nej, jag känner någon som fick en psykos eller usch, nu är du främlingsfientlig eller kvinnans kropp är ingen handelsvara. Fan. Alla våra kroppar är handelsvara i någon bemärkelse. Frågan är bara hur mycket vi så att säga, säljer vår tid och vår arbetskraft för och under vilka omständigheter. Och vad vi har talang för. Och vad vi har talang för. Men, så då har vi alla de här ideologiska frågorna och det Kassirer sa om nazismen, att man får liksom inte tvivla. Förstår du? Du måste köpa hela bygget. Därför att deras världsuppfattning eller hela deras samhällssystem är inte byggt på fakta. Är det inte det vi har i Sverige? För det är det du säger, det blir halvhumanism. Mm. Alltså det, en sak är rätt, en sak är fel, men det baseras aldrig på fakta, det baseras på ideologi. Du kan inte direkt kalla det för principer, för det är inte principer. Nej. Och då får vi lite grann som det här exemplet jag tog med Nordkorea och Laibach spelar Nordkorea. Det vill säga att när de skulle fatta ett beslut så måste alla ta beslutet kollektivt innan man vänder på det. Och det är det som är så farligt med Sverige. För då blir den här skarpa svängarna. Först är alla emot, sen är alla för. Och det är ingen diskussion före eller efter? Nej, precis. Utan det är först när alla nervösa tittar runt. Så okej, nu kan vi kanske, mellan skål och vägg kanske man är enig om att egentligen behöver den här politiken rätt kass. Liksom. Eller egentligen förstår man att den här narkotikapolitiken funkar ju faktiskt inte. Men man upprätthåller ändå liksom appearances hela tiden. Och sen så svänger det. Jag tror inte vi är bort på väg från det, även om det luckras upp lite grann. Men jag vet inte. För om jag går in och läser om dig på Flashback, vilket jag har gjort. Då står det att du är en polsk jude. Men du har ju annat i dig också. Ja, jag har ju hela Europa. Men det är det Flashback, ett fåtal Flashback-dårar bryr sig om mest skulle jag säga. Det är att jag har, att min farfar var juden. Jo, men det är ju en sån bra grej. Är det inte det? Därför att, och det hade ju nazisterna rätt i. Att om du bara köper att judarna är ondskan som förklarar allt ont som händer, så behöver du liksom inte söka andra förklaringar. Så behöver du inte få ont i huvudet hela tiden. Exakt, ja. Och nu lever ju du i Sverige och tänker inte fly, trots att din familj uppenbarligen var lite smartare än vad du var en gång i tiden. Så för antisemitismen är ju på uppgång här också. Ja, det är den, definitivt. Och det är ytterligare en sån här grej vi inte pratar om. Ja, eller det bubblar ju upp ibland. Det är ändå rasism, så det är ju förhållandevis lätt att säga att den är på väg upp. Liksom. Sen så trätar folk om vad beror det på. Är det vill säga att vi har nazimobbar som drar runt på gatorna och slår judar, eller är det någonting annat? Och vad tror du? Jag vet att den ökade antisemitismen beror på att vi har så att säga, konflikten i Mellanöstern där judisk och Israel är synonym. Den har förflyttat sig till Sverige. Sen finns givetvis den högerextrema antisemitismen i Sverige också. Men den finns på Flashback. Jag har läst den många gånger. Och den finns även på annat sätt. Nazister försvinner aldrig. Men sen kan man diskutera hur stor del är de av ett problem som har ökat rent kvantitativt. Och det som har hänt i Sverige skiljer sig inte från det som har hänt i exempelvis Frankrike, där det är ännu mer synligt. Och där det direkt oavkortat beror på personer som inte kan se skillnad på en israel och en jude. Och som är antisemiter för att de hatar Israel och vice versa. Liksom. Det är svårt att säga vad som är hörn och ägget där. Och det gäller även i Sverige. Ja, jag var faktiskt i Malmö för några veckor sedan, nu när det här sänds i alla fall, på den här utdelningen av 40 miljoner. Till vad då? Lennart Blecker och Dan Olofsson, som är två förmögna herrar, har donerat 40 miljoner till judiska församlingen i Malmö så att de ska kunna fortsätta bedriva verksamhet i 10 år. 4 miljoner per år. Och de flesta av de här miljonerna behövde de till säkerhet och det har de begärt från staden. Och staden har sagt att det får ni ta från de vanliga anslagen. Ja. Sen förstår du ju att när du sitter mitt emot mig så är det så att jag tycker ju inget religiöst samfund ska få något anslag av någon som helst anledning egentligen. Ja. Men om det nu ändå är så att alla får anslag och vissa måste ha mer anslag för att deras säkerhet är hotad, så kan man ju tycka att staden borde göra någonting om det. Men de här två herrarna som höll tal, Dan Olofsson och Lennart Blecker, de skrädde ju inte orden. De var ju väldigt tydliga med att det här handlar ju om de styrandes inkompetens till stor del, men också om deras cyniskhet, att de vill ha röster. Och de rösterna finns i Rosengård och i förorterna helt enkelt. Jag tror väldigt hårt på en idé om att
förväxla inte agens med dumhet. Det vill säga där man tror att det finns ett uppsåt, ett genomtänkt uppsåt, och i det här fallet så är det att vi vill ha rösterna från invandrargrupper som vänstern får, främst socialdemokrater. Ska man inte beblanda det med ren passivitet? Det vill säga man har hamnat i en situation där man har personer från Mellanöstern som yttrar sig rasistiskt mot och gör direkt våldsamma handlingar mot judar. Jag tror inte man ska leta för mycket någon sorts liksom uppsåt i att man vill att den ordningen kvarstår. Förstår du vad jag menar? Jag brukar blanda ihop dem av den enkla anledningen att dumma människor också har uppsåt. Ja. Vanligtvis. Ja. Och när det gäller just Malmö så är det ju rätt enkelt, och det borde ju du veta, för du har ju gett det på Ilmar Reepalu vid ett tillfälle eller två. Flera gånger faktiskt. Och där ser du ju, för där det här handlar ju liksom, alltså han ställdes ju inför flera sådana situationer där han valde sida, kan man säga. Visst. Och valde sida, om man anser att antisemitism är rasism, för rasism. Han ställde sig i alla fall på sidan som menade att judarna har ett ansvar att ta avstånd från Israel. Vilket betyder att han rent direkt hävdade att de som är rasister och uttrycker sig rasistiskt mot judar, de har rätt i kopplingen. Mm. Han gav dem helt och hållet rätt. Och det tror jag, jag vet inte hur mycket det betydde för de här dårarna som angriper judar. Det tror jag inte, om de lyssnade på honom överhuvudtaget. Liksom. Det tror inte jag heller. Men inför det svenska samhället så visar han att den mest inflytelserika politiken i Malmö sa att, ja men, vadå? Vad är det som är så hemskt här? Det är en politisk konflikt. Man fattar att de är traumatiserade. Och att de uttrycker sig så här mot judar. Liksom. Och de kan ju vara traumatiserade. Det är mycket möjligt. Men jag betvivlar att det beror på judar. Alltså, de kommer ju från länder med vad man skulle kunna kalla statsantisemitism. Ja, definitivt. Och vars problem inte bara utsträcker sig till det, utan att de är extremt auktoritärt styrda länder och väldigt traditionsbundna länder där den typen av idéer får fotfäste. Liksom. För man behöver ha en yttre fiende hela tiden. Och det har många burit med sig, tror jag, till Sverige. Tyvärr. Och den situationen har man försatt sig i Sverige och har ingen aning hur man ska hantera den. Man kan inte omskola människor. Det spelar ingen roll hur många kippamarscher man har och hur mycket man manifesterar att man ska kunna gå runt med kippa. När dagen är slut så kommer vissa människor ändå behöva och vilja gå runt med kippa. Och det kommer fortfarande finnas människor som tycker jävligt illa om dem bara på grund av det. Och det här är en sån situation där lilla trygga Sverige har ingen aning hur man ska hantera det här. Jag vet inte heller hur man ska hantera ett sånt problem. För jag tror inte man kan tvinga människor att helt byta världsbild. Nej, det är väldigt svårt när man ser sig omkring, speciellt om de inte har med sig en tro på sanning till att börja med. Eller ja, då kanske det blir i och för sig extra lätt att byta världsbild. Jag är bara rädd för att det kanske inte blir en världsbild som är baserad på sanning den gången heller. Förstår vad jag menar? Mm. Så vad händer med Sverige framöver då? Politisk chefredaktör på Göteborgs-Posten. Jag tror att den här svartvita debatten kommer fortsätta rätt länge till. För att just nu fyller den dessutom en väldigt viktig funktion, i alla fall i vissa frågor. Den fyller en taktisk funktion för socialdemokratin. Att även ifall inte socialdemokraternas egna partifunktionärer tror på att när man kallar motståndare för bruna eller liksom SDN-strukna och liknande, så fyller en strategisk funktion för att den dagen som allianspartierna inser att man både kan och bör ta passivt stöd från SD i alla fall i vissa frågor och se om man kan komma överens i avgränsade frågor, så kommer socialdemokratins möjligheter att styra det här landet bli väldigt begränsade för väldigt lång tid framöver. Och detta vet de. De vet att om detta sker så kommer deras chanser vara väldigt, väldigt, väldigt små. Ja, det var intressant där runt 1 maj. Då intervjuade ju Agenda Stefan Löfven och hans ursäkt för att han inte lyckats göra någonting. Ja, men vi har inte över 50%. Ge mig över 50% så fixar jag allt det här. Så du tror inte att det kommer bli bättre alltså? Nej, det tror jag inte. Jag tror att dels som du sa lite tidigare när vi pratade nu, att det finns väldigt många som tror på att motståndet är fascistiskt. Att de tror på riktigt på det. Alltså, dels har en stor grupp som är övertygad om det. Sverige har blivit ett väldigt polariserat land, vilket ligger i linje med många andra länder. Vi tycker nog mer illa om varandra, vi förstår varandra mindre, vi lever i mer splittrade världar där vi i grunden inte ens ser, vi kan inte ens enas om den verklighet som vi ser framför oss, vilket såklart försvåras av att vi har lagt så mycket tid på att tala om bilder och hur någonting inte ska sättas i det ljuset och så vidare. Om vi inte ens kan enas om vissa väldigt grundläggande
liksom, verklighetsbeskrivningar, då är det väldigt svårt att kunna driva politik eller komma överens eller inte komma överens och veta vart man ska. Så det går fortfarande i många andra sakområden, liksom statsfinanser och liknande, men på många områden som är väldigt väsentliga för Sveriges framtida politik, som just exempelvis rör invandring och hur vi ska leva som ett land, ett multikulturellt land, för det är vi vare sig man vill eller inte, så är det många frågor som rör just det, som hakar in i det. Och de är omgärdade av den här enorma polariseringen. Och jag ser inte jättemycket hopp om att det ska försvinna. Även om jag själv, om jag ska se min lilla del till att förändra det, så är det att resonera kring de här frågorna. Och gärna debattera med och mot personer som inte håller med mig på ett civiliserat sätt. Jag tror på ett vettigt samtal. Jag tror att det i alla fall är en bit framåt på vägen att politiken också ska bli bättre. Precis när vi träffades här så sa du att jag är ju inte journalist, jag är ju egentligen tyckare. Jag har ju, folk skriver till mig, du som journalist, och du är ju inte journalist. Nej. Jag tror man uppfattar det så, för att i alla fall det jag läser dig, för du är så oerhört balanserad. Ja, men det kan både vara till ens förfång och ens till fördel. Jag tror att i just den här tiden är det till ditt förfång, Adam. Är jag rädd? Ja, vi får se. Tack för att du tog dig tid. Tack så mycket, Aron. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik med avsnittets gäst Adam Svejman. Vill du veta mer om Adam finns länkar till Adams Twitter, blogg, böcker och GP på min hemsida www.aronflam.com. Tack till dig som har lyssnat och ett extra stort tack till dig som stöder den här podden via Patreon. Swish 0768 943737 0768 943737. PayPal eller Bitcoin. Nu finns också möjligheten att donera 100 kronor i månaden under ett år direkt till mig via hemsidan www.aronflam.com under fliken merchandise. Där kan du också beställa ditt exemplar av Det här är en svensk tiger, den säljer som smör och fortsätter det så här i första upplagan slutsåld om 2 dagar, alltså på torsdag denna vecka. Imorgon, om du lyssnar på det här avsnittet samma dag det kom ut. Vill du få ett av de sista exemplaren i första upplagan, skynda då att beställa nu. Annars kommer det ta någon månad extra innan du får boken. Och har du beställt boken första eller andra veckan i september har du den i din hand. Jag lovar, jag har fått ett löfte från tryckeriet. Så det måste gå nu. Har du inte beställt ditt exemplar av Det här är en svensk tiger, gå då in på www.aronflam.com och gör det. Jag är Aron Flam. Till nästa gång, ha en god tidsenhet.